Andreas Önnerfors. Hej, Martin Stens heter jag. Hej. Har du tid att prata några sekunder? Eller? Ja, jag beror på. Jag är på landet. Ja, okej. Nej, det är så att jag har blivit fram och tillbaka skickad på MSB nu några gånger. Okej, ja. Och för jag har läst den här studien, nu ska vi se vad den heter här. Konspirationsteorier och Covid-19. Ja. Ja. Och då blev jag speciellt intresserad för en bild som är med i den studien. Aha. Och det är den här The Conspiracy Chart. Just det, den ja. Ja, precis. Den här upp- och nervända triangeln. Precis. Och jag tänkte bara kolla, hur kom ni fram till att ta med den? Det är för att så jag har jobbat i ett forskningsprojekt med som heter Comparative Analysis of Conspiracy Theories in Europe i 4-5 år tillsammans med en mängd andra forskare, och vi har gett ut en handbok och haft en massa kontakter, och jag har också tidigare forskat om radikalisering, och det jag på något sätt saknade var en modell med vilken man beskriver hur en tro på en konspirationsteori leder till nästa, och vad de olika stegen in i radikaliserande tänkandet är. Ja, precis. Och poängen med den här modellen som den här influeraren Abbie Richards har gjort, som jag varmt rekommenderar dig att kontakta eller kolla upp närmare, det är att den helt enkelt tillhandahåller en modell. Och sen vad hon har satt in i den här triangeln, det är ju hennes val. Utan det som intresserar mig mest är de här linjerna. Alltså hon har en så här, ja, men på den nedersta delen av triangeln så är det okej att spekulera kring Lady Di's död. Och sen börjar man lämna verkligheten bakom sig och tro att det finns sådana här kronfält eller vad det nu hette. Jag har ju inte den huvudet nog framför mig. Och sen efter den så lämnar man vetenskapligheten och tror att jorden är platt. Och nästa steg i radikaliseringen är att man tror att det finns fiendegrupper som vill oss illa. Och när man väl är på den högsta röda nivån så kan det då leda till våldsbejakande extremism. Så simpelt är det. Det fanns ingen annan bättre modell som jag har stött på de senaste 5 åren. Och jag skriver ju också i min rapport att den här är ju inte vetenskapligt underbyggd, utan att den är från den här influeraren. Men att det är en modell som på något sätt ska illustrera en radikaliseringsprocess. Något som forskningen inom radikalisering har intresserat sig för. Det är folk som blir ISIS-terrorister eller nordiska motståndsrörelser terrorister. Vad händer i deras huvud? Ja. Men grejen var att jag kollade upp på en, förlåt att jag avbröt. Jag kollade upp henne, Abbie Richards. I should be working on my essay, but then I remember that there's no good categorization system for all conspiracy theories, so I just went ahead and made one. It looks like this. As you can see, it goes from most based in reality to least based in reality. Down here we have things that we know actually did happen, like MK Ultra. But then once you pass the speculation line, we get into our we have questions section. So that's Area 51, Epstein, obviously. Moving forward, we get into the unequivocally false but mostly harmless section. So that's Loch Ness Monster, birds aren't real, Bigfoot, not doing too much harm. This line though, this is when we start to harm society. This is where we get anti-vaxxers, chemtrail people, flat earthers, not good. Once you pass the anti-Semitic point of no return, there really is no coming back. Once you kind of believe one of these, you're required to believe the rest. These are super harmful. Breaking down my conspiracy theory pyramid, part 1, starting with the bottom. Let's go. Actual conspiracies that happened, like MK Ultra. Like they definitely tried mind control on some people with some LSD. Didn't work. The FBI did spy on John Lennon because they thought he was anti-war. I mean, he was, but Big Tobacco knew that they were causing cancer and they lied about it. COINTELPRO was when the FBI illegally infiltrated and then discredited a bunch of political organizations that they deemed subversive, you know, like feminists and Black Power movements and Nation of Islam and socialists and communists. And last but not least, the Bohemian Club, where all the rich men get together and like talk about politics and business and like golf.
Breaking down my conspiracy theory chart, part 2. At this point, we've crossed the speculation line, but we haven't left reality. This is the we have questions category. This category has a lot of suspicious deaths. So we got Epstein, we got JFK, we got Princess Di, we got Marilyn Monroe, and we got questions about all of those. UFOs, what are they? Why are they there? Is it aliens? Is it a cloud? I don't know. Area 51, as much as I wish it were like a Men in Black style alien hub, it's probably not, but also the US government secrecy around it isn't helping. Denver International Airport is way too big, has really weird art, and it costs way too much money. This is at the entrance. That's not even photoshopped. Its eyes glow red. Free Britney, she wore yellow. And birds, who do they work for? Breaking down my conspiracy theory chart, part 3. Now at this point, we've left reality, but we haven't quite started denying science. This is unequivocally false, but mostly harmless. This category has aliens, celebrities, and mythical creatures, and if you're super lucky, all 3. This is our last category before things start to get kind of scary up there, so let's try and enjoy ourselves. Elvis is not still alive and his family would like for you to stop saying that. Avril Lavigne was not replaced by a woman named Melissa. She's just not 18 anymore. And Prince Charles isn't a vampire. He lives in a palace, not a castle. Get it right. Crop circles and Stonehenge, you gotta stop giving aliens credit for human labor. It's rude. When I say Bigfoot, I'm not referring to indigenous folklore. I'm referring to the grown adult men who chase him in the woods. Fair warning, telling Scottish people that the Loch Ness Monster isn't real will make them angry, which will in turn make their accents even cuter. Breaking down my conspiracy theory chart, part 4. Now remember, we're moving up, away from reality, so we already covered all the real things that happened, the things we have questions about, and the ones that definitely didn't happen but are still kind of fun to think about. We had such a good time. We talked about MK Ultra and Avril Lavigne and UFOs. Anyways, welcome to Science Denial. Theories down here tend to be about one thing, a single person, a single event. But as you move upwards and now you cross this line, now we've entered monological thinking, where everything's connected. Fundamentally, it doesn't really matter which one of these we talk about because they're all about rejection of authority. If you don't believe in climate change, what you're really saying is you don't trust the scientists. It doesn't matter what the experts say about chemtrails if you don't trust the experts. If someone feels discontented, these ideologies provide them with a sense of community and someone to blame. Also, if they say that they have scientific proof, they don't because that's a math term and scientists don't use that word. Breaking down my conspiracy theory chart, part... Ah! I hate to say it, but we've reached the anti-Semitic point of no return. Conspiracies up here use dualistic thinking, where there is good and there is evil, and the evil people usually control the world. Whether it's evil people controlling the government so that they can hurt children, or evil people lied about history and the shape of the world. Sometimes the evil people are lizards, and sometimes they're aliens, but usually they're just Jewish. This just plays into old anti-Semitic ideas that Jews are evil and greedy. But why do people believe this? Well, if someone feels anxious or powerless, these conspiracies can actually be very comforting. The world is chaotic and unpredictable, and thinking about all that uncertainty is terrifying. Believing that all the problems in the world are caused by one group is actually psychologically comforting. The pandemic has made us all more aware of just how fragile and uncertain our world is, so more people are turning to conspiracies to try and process reality. Och jag skulle säga att alltså dels doftar amerikansk underrättelsetjänst av det och dels så tycker jag att det riktar sig till barn och ungdomar. Ja, och, visst. Och då så kan man säga. Ja. I pyramiden här så står det ju att dolda meddelanden, det är det värsta, get help på det röda översta. Då står det så här. Just det, ja. Dolda meddelanden till barn av den härskande klassen eller någonting står det, tror jag. Ja, just ja. Jag har inte den framför mig, jag vet inte. Ja, det står, och jag vet, men ja. Det står subliminal messages to children from the ruling class. Exakt, ja, det är säkert så. Och jag tänker mig, den är ju gjord i en väldigt amerikansk kontext för att det fick QAnonerna. Men alltså, för mig var poängen mest bara, jag gillar färgkodningen, jag tycker om hennes linjer, jag tycker om den beskriver bra vad en radikaliseringsprocess är. Ja. Så det var allt, det var anledningen varför jag hade med den. Ja, men jag tänker så här, vi lever ju i en väldigt turbulent tid nu med ett hårt mediatryck och informationstryck. Absolut. Och då Då till exempel högst upp där när man ska söka hjälp och det står också att man är
antisemit. Alltså det antisemitic point of no return. Exakt, och det var jag också lite obekväm med. Men jag fortsätter du först så kan jag säga vad jag tycker om det. Ja, men då står det ju deep state där. Exakt. Och jag tror att det är så att vår försvarsminister Peter Hultqvist, han har ju suttit i Agenda och pratat om djupa staten och att det är en fara för politikerpåverkan och sånt. Så han använder ju det uttrycket. Ja, det är jättekonstigt. Det såg jag också. Jag förstår inte var han fick det ifrån. Nej, men då blir det ju nästan, eftersom det här är en studie för MSB, då blir det nästan som att MSB tycker att han ska söka hjälp. Ja. Eller hur? Ja. Nej. Alltså, om du frågar mig som forskare som skrivit rapporten, det är ju inte MSB utan det är jag som har skrivit texten. Så skulle jag sagt, om jag hade haft tid och orkat skriva ett blogginlägg efter Hultqvists uttalande att man måste väga sina ord väldigt försiktigt och att använda referenser till djupa staten i det klimatet vi befinner oss i idag är inte särskilt genomtänkt. Ja, det hade jag sagt. Netanyahu, han använder ju också djupa staten och Turkiets ledare också. Det är många som använder det. Och sen så står det New World Order där och Bush Junior har ju använt det hur många gånger som helst. Ja, nej precis, exakt. Och sen, det är massor av saker här som jag tycker är tvivelaktiga. Till exempel i det gula fältet som är under den här antisemitiska nivån. Dangers to yourself and others står det på det gula fältet. Och där är till exempel chemtrails med. Ja. Och SVT har ju haft 2 dokumentärer om chemtrails. Hur man sprayar moln och sånt. Så att, jag menar, det är ju en verklighet vi befinner oss i. Och det här publicerade MSB i våras. Ja, men alltså som sagt, för mig är inte poängen att diskutera de enskilda sakerna som står i de enskilda fälten, och jag ville bara ha en modell med vilken jag förklarar en radikaliseringsprocess. Och jag tror att jag gjorde det väldigt tydligt och jag gjorde klart att det här är inte vetenskapligt testat, och jag försökte också när jag översatte de olika linjerna försökte jag komma bort med det här, till exempel antisemitic point of no return. Och jag menar, oavsett vad som har stöd för vad eller inte, så tänker jag liksom det är en bra modell. Det betyder inte att jag till 100% står bakom dem, eller att MSB eller staten till yttermera visso förkunnar att det som står i den här triangeln skulle vara någonting som är sanning. Så att jag tror så skulle inte läsa den, tycker jag. Och så. Så att, nej, jag tyckte inte riktigt att jag hittade någon förklaring till det du säger nu, men... men i rapporten, det tycker jag. Men alltså, som sagt, jag är inte framför mig. Jag har för mig att jag försökte förklara varför jag använde modellen. Och att jag inte ville liksom så här, att jag också skrev att det inte var vetenskapligt testat. Har jag för mig, men jag kan inte bevisa det för att jag ser inte vad jag skrev om den. Men det är min syn på detta i alla fall. Det ska bara vara en illustration. Helst av allt hade jag velat att vi hade liksom tömt de här fälten på begrepp helt. Och så hade vi bara haft färgskalan och de här gränserna. För det tycker jag är det mest konstruktiva att snacka om. Ja, men man kanske kan göra något tillägg då på MSBs hemsida eller något. På den bilden. Att man skriver att det är bara ett exempel på... Men jag tror att jag har en sån formulering, men som sagt, alltså jag tar till mig det, och om det blir någon ny upplaga eller om jag gör det här till en bok, vilket jag har fått ett erbjudande om att jag ska tänka på det du säger. Ja, bra. För att när man går in på Abbie Richards YouTube-sida så tycker jag att det blir varningsflagg direkt, för att hon har jättemånga följare och hon har bara gjort 4 videos. 3 stycken om golf är miljövänligt eller inte. Men har du kollat på Instagram? För där hon har jättemycket Instagram-inlägg. Ja, okej. Men hon har väldigt många följare och inte så många visningar. Så det är 7000 som följer henne och sen så är det 1000 som tittar på videos. Men jag tror att det är mycket större. Jag följer henne på Instagram. Där tror jag mycket mer. Så det förklarar nog varför hon har så många följare. Ja, och det förklarar också att de är ganska unga följarna då. För att Facebook är ju lite äldre människor än exakt. YouTube. Men som jag tolkar hennes siffror på YouTube
så menar jag att de är fixade. Du tror det? Ja. Nu blir jag klassad som konspiratoriker här. Nej. Ja, men det är intressant. Men jag har aldrig funderat på det. Det kan ju hända. I så fall är det väldigt smart gjort ju. Ja, men jag tycker det doftar amerikansk underrättelsetjänst lång väg faktiskt. Jag ska vara allvar. Men tror du att de är så smarta? Ja, absolut. Det är såklart de är. Ja, kanske. Ja, men hörru du... Tack så jättemycket för att du svarade och för att jag fick din bild av det hela. Ja, exakt, precis. Och som sagt, tänker du skriva någonting om det här eller så? Eller vad är din bakgrund? Jag skriver nog någonting på Facebook. Jaha, okej. Ja. Jag är väl främst privatperson, men jag ser mig själv som frilansjournalist lite också. Ja, men vad bra. Nej, men du kan väl säga... Ja, precis. Du kan väl säga så här att jag, rapportförfattaren, förstår bristerna med den modellen. För att jag är olycklig med till exempel den antisemitiska rapporten från No Return. Och jag tror jag skriver det i min översättning också. Visst, hon kallar det så, men det är inte bara antisemitiskt utan det är att man börjar hata folk i största allmänhet som är problemet. Det kvittar vilken religion. Alltså, det högsta nivån av radikaliseringen när jag skjuter ihjäl någon för att den typen jobbar för ett 5G-företag eller något sånt. Förstår du vad jag menar? Och det måste inte vara antisemitism som ligger bakom. Så man kan väl säga så här att rapportförfattaren använde modellen för att han tyckte den illustrerade en radikaliseringsprocess och att man sen kan diskutera enskilda saker som nämns i de olika fälten så att säga närmare, och att han helst hade velat ha den blank för att man inte skulle hamna i den diskussionen vi hamnar i nu så att säga. Så. Ja, men det ska jag ta med. Ja, all right, toppen. Ja, tack. Tack, ha en trevlig sommar. Hej då. Samma, hej.